Tidigt i torsdags morse larmades polisen till radhusområdet i Lomma efter att en man i 50-årsåldern hittats död och polisen misstänkte snabbt att han blivit mördad. Och i lördags häktades hans hustru på sannolika skäl misstänkt för mordet. Ja, det är en händelse som har ägt rum i nära relation. Det är ett par som är gifta. Och ja, hon blir häktad på sannolika skäl. Och sen ska vi ju utreda. I nuläget så ser det ju absolut ut som att det är hon som är ensam gärningsman. Men vi ska ju givetvis utreda om det finns några alternativa förklaringar till vad som har hänt. Kan du gå in lite mer på de närmare omständigheterna? Jag vill ju inte berätta hur det har gått till. Men han har ju påträffats i bostaden. Och brottet har begåtts där. Det är ju helt klart. Men jag vill ju inte berätta hur det har gått till. Nej, inte om det används någon form av tillhygge. Nej, eller något. Det vill jag inte i nuläget. För det är ju detta vi håller på att undersöka och kartlägga hur det har gått till. Vilken inställning har den här kvinnan? Hon förnekar brott. Och det är ju inte någon hemlighet, tänker jag, att säga att hon är inte helt, kan inte helt klart redogöra för vad som har hänt. Hon är inte riktigt helt klar i tanken. Men det är ju det, vi ska utreda vad det beror på och om det var så vid tillfället när det hände. Eller hur hon är som person. Och det kommer utredningen ha en inriktning på, givetvis. Har ni en uppfattning om vad det är som har hänt och vad som ligger bakom? Nej, det vet vi inte än. Och det söker vi också och se vad det är för motiv. Det ingår ju. Det är bara några dagar gammalt, så det också ingår i förundersökningen såklart att komma underfund med vad det är för motiv till vad detta har inträffat. Hur kom den här händelsen till polisens kännedom? Ja, genom att hon själv sökte upp en granne och sa att det hade hänt någonting i bostaden. Är kvinnan dömd för brott tidigare? Det vill jag inte uttala mig om.